Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Det har varit lite stressigt nu på förmiddagen för att jag somnade jättesent igår. Så jag ville inte gå upp idag. Så jag har fått sminka mig lite snabbt. Vi har hunnit äta lite, men vi ska på bio. Yeah. Vad ska vi se på film? For Love and Thunder. Hej, inte jag vet inte. Love and Rock. Love and Thunder. Yeah. Igår så var vi på godiskristallen och köpte godis. Man får inte lov att ha med sig eget godis. Men... jävla, tänkte jag regler. Men vi ska gömma den. Men det har vi köpt och sen så ska vi köpa popcorn och lite sånt när vi är där. Dricka och bagelsnacks kanske. Jag dricker bagelsnacks också. Men ja, vi behöver typ åka nu. Vi ska ju vara där lite innan och filmen började 12:45. Okej, men ska vi ha sour cream med någon igen då? Ja, ta det. Lite. Vi har varit hemma ett tag nu, men alltså jag blir så seg efter bio för man blir ju så skittrött när man sitter där i mörkret så på film. Och filmen var inte så bra. Den var jättebra. Sebbe tyckte den var bra. Men jag tyckte den var jättedålig i alla fall. Och var på väg att somna lite där inne också. Och sen så var det så jävla högt ljud. Alltså det var helt sinnessjukt. Ja, det var faktiskt riktigt dumt. Ja, alltså om vi ska på bio igen kommer jag ta med mig öronproppar. Yes. Siri inspekterar min väska. Jag hade behövt rensa min väska för att där var så mycket skit i den väskan. Det får jag ta och göra innan skolstart, tänker jag. För jag tänker att jag ska ha den. För datorn får plats i den bra och sånt. Siri, inte pilla min väska. Alltså jag blir så här jättemätt på bion. Men nu börjar jag bli hungrig. Hungrig på riktig mat. God morgon, idag är det söndag. Idag måste jag fixa med vår tvätt. För att jag tvättade en maskin. Och alltså kläderna luktade så unket och äckligt. Och liksom så här, tvättmaskinen var inte skitig på något sätt eller så. Men ja, jag fick ta ut det, hänga upp det. Det har fått torka. Och sen så har jag rengjort tvättmaskinen. Kört en maskin med ättika och bikarbonat på 90 grader, så nu ska den vara helt ren. Så ska jag ta de här kläderna i omgångar för att jag måste lägga dem i ett ättika bad. För att det drar ju ur äcklig doft. Eller så här, unken doft. Så det behöver jag göra först och sen så måste jag tvätta dem igen och förhoppningsvis så sitter inte lukten kvar efter det. Jag har gjort det någon gång innan med några av våra andra kläder som har luktat lite så här unket. De kan ju börja göra det, alltså typ så här ens träningskläder som har svettats mycket i och sånt kan ju börja lukta unket. Och sen om det ligger i tvättkorgen med andra kläder, ni vet, det kan bli lite så äckligt. Och särskilt när man har haft kläder i många år. Man ska inte låta det ligga för länge för att det kan förstöra färg och tyg och sånt här. Så typ 15-20 minuter brukar vara bra. Jag sätter 15 och sen så bara man kramar ur det, lägger in det i tvättmaskinen sen och kör som vanligt. Alltså jag är ju så här jättekänslig mot doft. Alltså så här, jag känner mycket dofter. Och så här, minsta lilla grej som jag tycker luktar. Ja. Skumt. Alltså, jag måste få bort det. Och just det, här i duschen. Jag la upp på Instagram med om det var mögel vi hade där. Och det var det. Det var svartmögel. Och sen så var det skitmånga som skrev ta medel, städa, skrubba, låt sitta, bla bla bla. Jag har redan gjort allt det.
Men det går ju bort liksom så här i de hårda fogarna. Men den här silikonfogen som är här, där var ju hål i den och sånt, så det var helt omöjligt att få bort det. Så jag felanmälde ju det. Vaktmästaren var här, han tog bort den gamla silikonen. Och sen så satte han nytt. Det gjorde han i fredags. Så nu har det ju hunnit torka. Så vi kan, ja men, använda duschen igen. Och man skulle inte få det blött innan det hade torkat helt. Men nu är det ju klart här. Så det blir så mycket bättre. Jag har lagt mina nya jeans här för att jag tänker att jag kanske idag ska se upp dem, för att de var ju lite långa. Men jag behöver titta på en tutorial först. Hur man gör. Ah, det här jag ska spela in några TikToks idag. Så jag tänker att jag börjar på den första nu. Jag ska tvätta mina sminkborstar. Jag har tagit en liten skål med godis. Vi köpte ju till bion. Men att vi åt knappt någonting. Så nu har vi ganska mycket kvar. Jag väntar på att tvätten ska bli färdig. Så att jag kan hänga upp den där ute. Och jag har flyttat på vår torkställning lite. Så att den står där fönstren faktiskt är öppet. Så att det blåser in. Så det kanske kan torka lite snabbare. Idag är det sol. Och då brukar det gå ganska snabbt. Då torkar det. Alltså bara på någon timme liksom. Jag är jättetrött. Det känns i ögonen till och med. Jag har suttit och tittat lite. Jag höll på att säga på en resa. Nej. Inte riktigt. Men Sebbe ska ta ledigt. Nästa månad några dagar, för att han hade några dagar han kunde ta ledigt och typ ta en lång helg, och då tänkte vi åka på spa. Så jag bara suttit och kollat på det lite, men jag vågar inte boka det än, för att vi har inte riktigt bestämt när. Men jag hoppas verkligen inte att det hinner bli uppbokat, för att vi behöver boka det typ så här, alltså ganska nära inpå. Så jag hoppas att det kommer finnas rum kvar. Det kom en liten katt som var kylen. Ja. En liten Siri. Så jag hoppas att vi kommer, ja men, kunna boka ett rum. Vi har tänkt att vi ska åka till Falkenbergs strandbad. För att, alltså det ser så himla fint ut. Och vi har bokat typ 3 gånger innan. Men sen har vi alltid ställt in dem. Så vi har ju liksom aldrig åkt dit då. Men nu tänker vi att vi faktiskt ska göra det. Men det ser bara så himla fint ut med alltså så här inomhuspoolerna och även utomhuspoolerna. Och de har ju typ så här att det är så här inglasat. Jag tror det är typ 30 grader i luften, 30 grader i poolerna. Alltså det ser bara så himla fint ut. Vi har velat åka dit här flera år nu. Så det här året får det bli av. Om det finns rum att boka. Och så behöver vi bara fixa så att någon kan passa katterna också. Det är dags för TikTok nummer 2. Så tillbaks till badrummet igen. Denna gången blir det fotbad. Och jag behöver ett fotbad. På riktigt liksom. Så 2 flugor i en smäll. Det
Idag blir det också kravad lax med potatissallad. Vi hade ju lax kvar sen midsommar som vi frös in. Nej, det blev ju inget. Det var någon som var sjuk. Ja. That's the quality that attacked him. Vi har faktiskt varit och slängt alla sopor som vi hade. Det var faktiskt ganska mycket för att vi hade mycket så här förpackningar, kartonger som saker har kommit i och sånt. Och sen hade vi även över 20 kryddburkar ju. Sen jag fixade med det här. Så var en del att slänga. Nu ska jag städa sopskåpet för att det ser inte så kul ut. Bombs over Baghdad. Really ain't that bad. Little wiretap, yes, yes. Little dodge in the IRS. Little Haven from the tax man. Nu har lampan dött här. Så jag hatar när det är ljusrör. För det är som så här, om det är en glödlampa man måste byta, det är typ så här 30 kronor om ens det är för en glödlampa. Men om man behöver köpa ett helt ljusrör, alltså det är ändå ganska dyrt. Och det ska man stå för själv, för det står inte hyresvärden för. Och sen också då om den jävla glimtändaren, eller vad fan det heter, har gått sönder också. Man måste byta det, så det är ytterligare en kostnad. Jag tycker det är helt orimligt att man ska stå för det själv. Därför hatar jag när det är ljusrör. För alltså det blir skitdyrt. Vi har liksom varit utan ljusrör i köket som vi flyttade in, för den funkade inte ens som vi flyttade in. Ja, så nu är denna sönder också. Kul. Så nu är det två ljusrör att byta. Sen har vi ju fått byta också i köket på båda lamporna, för den ena funkar heller inte när vi flyttade in. Sen den andra har gått sönder under tiden, och det är sådana här jättekonstiga också. Det är heller inte en glödlampa liksom. Så jävla störigt. Det spelar inte så jättestor roll nu, för nu är det ju liksom ljust hela tiden på dygnet när vi vaknar. Men sen måste vi ju ha, för det blir ju jättemörkt annars. En liten rolig historia också. Sebbe köpte ju ett ljusrör till köket, kom hem med den, skulle byta den. Tappar den i golvet, ljusröret går sönder. Och då stod vi där utan ett ljusrör igen. Jag har ju dratt hela den här historien flera gånger om twisten med vår förra hyresvärd. Att vi vann det i en andra rättegång nu. Och de är skyldiga oss pengar nu. Och vi läste inte igenom det så noga. Vi läste bara den här summan som det stod att de skulle betala tillbaka till oss. Som var typ runt 12 000. Men sen så läste Sebbe nu, för att vi måste ju få tag i dem och be dem utbetala pengarna. Så han skulle mejla dem nu, så då läste han ju att det tillkom ju en ränta på typ 600 kronor. Så för då typ 16 månader, så de är skyldiga oss över 20 000 kronor. Så det blir ju riktigt mycket pengar i slutändan liksom. Men nu så ska vi bara försöka få tag på dem, för att det är inte det lättaste. Och så hoppas vi ju att de betalar tillbaks det. Annars måste vi ju blanda in kronofogden och driva in skulden via kronofogden. Vilket jag är lite så här nästan 100% säker på att vi kommer få göra, för att ja. Med tanke på allt annat som har hänt, så känns det inte som att de bara så här betalar ut pengarna utan någonting. Vi får se hur det går. Det är därför jag prisar Hyresgästföreningen så himla högt och verkligen tycker att ni borde gå med i det om ni har en hyreslägenhet. Alltså de är så hjälpsamma. Man får så mycket hjälp. Det är liksom tack vare dem att vi nu kommer få tillbaks alla pengar som vi redan har betalt liksom. Men även typ 10 000 kronor till i och med räntan. Och liksom det hade vi ju inte klarat av att göra utan dem. Det var ju de som drev hela den rättsliga processen. Det var ju inte jag och Sebbe liksom. Så alltså verkligen, gå med. Det är inte dyrt. Jag tror inte ens det är 100 kronor i månaden man betalar. Ifall det skulle hända någonting. Och sen även att vara med bara för att även hjälpa andra. Jag och Sebbe har ju diskuterat det och sagt att vi kommer ju nog troligtvis fortsätta vara med medlemmar och betala en avgift även när vi
flytta ifrån en hyreslägenhet och köpa eget hus bara för att vi har fått så mycket hjälp liksom. Och om någon annan kan få den hjälpen så blir vi glada. So I recommend, yes. Det ligger en väldigt trött vas här. Jättekonstigt ställe ligger det ovanpå. Du får lov att ligga kvar. Innan jag gick förbi låg hon här. Men nu låg hon liksom rak lång här. När här finns en hel soffa att sova i. Eddie. Hej. Jag tänkte visa en sak som jag har börjat använda på fötterna faktiskt. För jag hade en sån här exfoliering. The Ordinary's Lactic Acid. Men jag, alltså det är ingenting jag tyckte var bra till ansiktet liksom. Så jag har faktiskt använt den på fötterna. Och än så länge så tycker jag att jag har fått ganska bra resultat bara av att ha använt det i några dagar. Så jag ska fortsätta och så får jag återkomma om det liksom är mirakelprodukt eller inte. Men det var faktiskt för allt för den här vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hejdå.